Så dagens pre-workout motivation blev Seth Ferozzi. Och om du inte vet vem Seth Ferozzi är så har du missat någonting. Hur ska man förklara Seth Ferozzi? Kortväxt kille, köttklump, alltså väldigt köttig kille, gnarly muskler, alltså vad innebär det? Det betyder gryniga, hårda muskler där man ser muskelfibrerna väldigt tydligt. Huden är väldigt tunn, nästan lite så här sandpapprig. Extremt entusiastisk man. Alltså verkligen så här, han är verkligen i det liksom, han brinner verkligen för det. Vilket jag menar, det är väl allt man kan önska från en så här motivationsvideo. Man sitter den i, ja den sitter i. Kolla så ljudet sitter i, för att om ljudet inte sitter i då kommer det att låta jävligt dåligt sen. I alla fall, kolla på Seth Ferozzi för att hitta känslan för dagens pass. Och det fick mig att tänka tillbaka på mitt första intryck av Seth Ferozzi. Och jag insåg att Seth Ferozzi var nog mitt första riktiga intryck till Bro Science. Och då är det inte så att Seth Ferozzi stod där och Bro Science är king och science är skit. Eller, alltså det var liksom inte någonting på det sättet. Men han liksom, jag före det, jag hittade honom eller lyssnade på honom, så handlade allting alltid om the scientific approach för mig. Alltså hur man på ett så vetenskapligt sätt som möjligt skulle bygga muskler. Och anledningen varför jag tror att jag drogs till det, eller varför man dras till det ofta som nybörjare eller intermediate, det är för att folk säger att ja, men det här är det rätta sättet att göra det på, för att man kan backa det med studier. I alla fall, titta på en video med honom när han pratade liksom. Och han började prata om såna här random saker som jag aldrig hade hört förut. Typ som att, ja men, testa lägga trycket på insidan av handen när du pressar istället för mitt på handen. Och jag tänkte, va? Vänta. Så jag ska pressa med insidan av handen och inte mitt på handen. Och sen sa han, och sen testa jämför och trycka med utsidan av handen liksom, med lillfingret. Alltså den här utsidan. Och känn skillnaden liksom. Och det roliga var att när han sa det och jag lyssnade på honom säga det liksom. Alltså bara så här, vart du trycker på handen. Så kunde jag liksom känna, bara genom att föreställa mig, det är fan skillnad. What the fuck, det är fan skillnad på vart man trycker med handen i en press. Och alla så här scientific, vetenskapliga approachen liksom som jag hade lyssnat på tidigare. Det var basically bara gå in och köra knäböj, bänkpress och marklyft liksom. Alltså bara kör dina tunga compoundlyft och gör progressive overload och bli starkare i dem. Och där kommer han och bara, ja vi kör medeltunga vikter idag. Och jag tänkte, what the fuck, man måste ha tunga vikter för att växa, tänkte jag liksom. Man måste göra progressive overload. Och där kommer han och liksom bara, ja men vi kör medeltungt idag. Och sen, ja men vart man pressar med handen. Och sen sa han det i videon också. Testa att göra armhävningar. Och pressa med insidan av handen. Och sen jämför med när du pressar med utsidan av handen. Och känn skillnaden. Och jag menar, jag kunde känna skillnaden bara genom att föreställa mig det. Men jag gjorde armhävningen ändå. Extremt stor skillnad. Bara vart man pressar med handen. Och det var som att, när han sa det så gick det inte att förneka faktumet att det var skillnad liksom. Det spelar roll, det var inte samma sak vad man pressade med handen. Och det var då liksom dörrarna för mig öppnades upp till Bro Science. Att, ja men det ligger någonting här i att vi kanske aldrig någonsin kommer kunna peka med en studie på skillnaden om man pressar med insidan av handen och utsidan av handen. Men man kan ju snacka momentarmar och sånt att ja men det är liksom momentarmen för bröstet blir längre om du pressar med lillfingret. Men det är liksom, det är inte hela sanningen. Det finns mer sanning där. Det finns mer saker där som händer bara liksom i den mentala approachen. Och sen så börjar, alltså han pratar ju också om det här med, ja men, typ volym och intensitet. Och liksom han var första gången som jag hörde någon säga att man inte ska vila hur länge som helst. För att vet, det jag hade hört då var att du vilar så länge som du behöver vila för att få maximal prestation på ett sätt. Alltså att om du behöver vila i 10 minuter för att prestera maximalt, då vilar du i 10 minuter. Och jag menar, jag tränade ju som en powerlifter på den tiden i vilan. Liksom. Jag hade ju 90% av mitt pass var ju vila när jag väntade på mina set. Jag var ju fan kall liksom, mellan seten på den tiden.
Och med sanningen där är väl någonstans mitt emellan. Man ska väl vila så att man får bra prestation, men man behöver väl inte vila som powerlifter. Liksom gå runt och vara så jävla lat i gymmet och inte göra ett skit. Förutom det där när sättet väl är dags och så gör man några reps. Ja. I alla fall. Fucking älskar det. Det är med alltså att han öppnar upp de dörrarna till bro science. Och nu så har det ju varit, alltså ska jag inte säga, alltså internet vill ju alltid polarisera så att antingen så är man science eller så är man bro science och liksom vilken sida är du? Och sen så ser man liksom de attackerar varandra och det är alltid samma sak. Det är att science killarna säger att bro science killarna är dumma i huvudet basically. Och bro science människorna säger, ja men kolla på alla våra oss bros liksom, vi är fucking jacked. Och sen kolla på er scientifically och ni är alla fucking spinkiga. När liksom svaren någonstans ändå finns i genetik. Alltså jag menar, mycket liksom av hur stor man kan bli, det är liksom genetiskt väldigt mycket. Och sen mycket av hur smart man är också tyvärr genetiskt. Alltså mycket om man är smart eller inte är tyvärr medfött. Man kan ju göra det man kan göra för att bli större och starkare. Man kan göra det man kan göra för att bli smartare. Men någonstans är man ju ändå genetiskt den man är liksom, till viss grad. I alla fall allt det här med att höra typ, ja men, olika träningsteorier, olika sätt och bro science versus science och allt sånt där. Alltså mer eller mindre över tiden så har jag börjat inse att det finns jävligt mycket skit som folk fokuserar mycket på och är ute efter den optimala strategin. Med en massa skit som inte spelar någon jävla roll. Alltså jag menar, låt oss vara ärliga, om man kan säga så många olika approacher. Och de funkar liksom. Och alla säger så här, hitta det som funkar för dig. Alltså någonstans man spelar den som fucking roll liksom. Jag säger det så här, tränar man tillräckligt hårt och man inte skadar sig, då kommer man att växa från träningen. Sen så behöver ju andra saker vara på plats också. Jag menar, har man liksom noll testosteron, har man inget testosteron i kroppen, då kommer man inte bygga muskler. Och om man inte äter, då kommer man inte bygga muskler heller. Alltså om man inte äter kalorierna som krävs för att bygga muskler. Och sen så är det liksom, allting handlar ju om strategier liksom, att titta så att det håller i längden. Så att min träning, jag insåg ju, jag vet inte hur många år in i min träning, när jag insåg att stimulera muskeln för mig är inget problem. Alltså jag kan stimulera muskeln utan några större problem, det är rätt så lätt för mig att stimulera muskeln. Och jag kunde skifta mentalitet och strategi från att jag måste träna så hårt det bara går för att stimulera muskeln liksom med progressive overload, till att jag ska kunna göra det här livet ut. Alltså jag kan stimulera muskeln lätt. Men är det så att mina leder gör ont? Är det så att någonting gnager fel? Allting blev mer och mer med tiden att jag måste kunna göra detta så att det håller livet ut. Och det är egentligen där min strategi ligger. Alltså träningen för mig är så här simpel. Man har ett motstånd, en vikt. Man placerar den spänningen i muskeln så att vikten och motståndet ligger i muskeln. Man tar muskeln genom en så lång rörelsebana som kontexten tillåter. Alltså har man någon skada eller hur bra övningen och så vidare. Du tar muskeln genom en så lång rörelsebana du bara kan. Med spänningen i muskeln hela tiden. Och sen så gör man så tills det inte går mer. Tills det bara tar stopp. Tills muskeln inte pallar mer. Och när man har gjort det, då har man stimulerat muskeln. Och om man landar på 8 reps eller om man landar på 20 reps, det är upp till, det är liksom, det är inte det som spelar stor roll liksom. Och om man gör det, om man får inse att, ja men okej, jag kan placera motståndet och spänningen i muskeln och sen ska jag ta den genom en full rörelsebana och sen kan jag göra det tills muskeln inte längre klarar av det och jag har stimulerat muskeln. Nästa fråga är ju, okej, men hur gör jag detta utan att skada mig så att jag kan göra det mot oändligheten och vidare? För att, men vad fan, många liksom, om du måste gå in och knäböja den tyngsta fucking vikten du bara kan för att stimulera dina quads för att växa, hur många år kommer du kunna göra det? Alltså hur lång tid håller det? Och för min del, jag menar, hade jag gått in och försökt köra det nu med tanke på hur stark jag hade blivit relativt snabbt, jag hade inte hållit ett år. Alltså jag hade inte kunnat göra det ett år. Och det är då liksom strategin är bara att komma, okej, finns det smartare sätt att lägga spänningen i muskeln än en tung knäböj till exempel? Alltså, vad är det egentligen som gör så att en knäböj skulle vara bättre än en pendelskott? Eller fuck it, vad är det ens som gör så att en knäböj är bättre än en benspark för quadsen?
Ja, men benspark är isolering. Det är ingen mass builder liksom. Det är ingen compoundövning. Bara ja, men tekniskt sett. Varför stimulerar inte en benspark quadsen lika bra som en knäböj? Förklara det för mig. För att jag kan säga att det är en sån fråga som jag fick relativt tidigt. Alltså att försöka klura ut. Ja, men varför säger man att isoleringsövningar inte bygger lika muskler som compoundövningar? Alltså om jag vill bygga mina pushmuskler, mina delts, mina bröst, mina axlar, och jag kan köra en compoundövning, men kan jag inte bara dela upp det och köra en isoleringsövning för varje muskel? Borde inte det ge bättre resultat? Och då var det alltid nej, man behöver compoundövningar. Ja, men varför? Konkret, säg till mig, varför behöver man en compoundövning? Och slutsatsen jag kommer till är att det mesta ligger i motståndsprofilen. Att compoundövningar generellt sett har finare motståndsprofiler och att de är lättare att overloada, i att om du ökar din knäböj med 5 kilo så är det inte så hög ökning procentuellt, medan om du ökar en benspark med 5 kilo så är det mycket större ökning procentuellt. Så det är lättare att göra progressive overload i en compoundövning när man lyfter tyngre vikter. Och sen att motståndsprofilen oftare passar muskeln bättre. Oftast, inte alltid. Men nu är ju våra liksom maskiner på gymmet så pass bra generellt sett. Kanske inte på ett old school gym som jag tränar på just nu. Men generellt sett så finns det ju jävligt bra maskiner som matchar muskelns styrkeprofil med motståndsprofilen från maskinen liksom, om man ska vara teknisk. Alltså att jag ser inte längre varför en compoundövning skulle träna en muskel bättre än en isoleringsövning. Jag kan inte se det. Jag ser det att vi har så pass bra utrustning, vi har så pass bra maskiner att en isoleringsövning. Sen ifall man tränar liksom ur ett dump-perspektiv, alltså att man går in och man bara lyfter så tunga vikter det bara fucking går och så vidare. Ja, det är klart att du inte kommer kunna få lika mycket ut av en isoleringsövning, för du connectar inte med muskeln. Du placerar inte spänningen i muskeln. Det är klart att det inte kommer vara lika effektivt. Men om man är duktig på att träna, om man är skicklig på att lyfta vikter, om man har bra mind-muscle connection. Fuck, jag kan inte se varför man behöver compoundövningar. Jag kan inte se det, förutom att det är bra att lära sig hur kroppen... Alltså, det är bra att träna kroppen när man involverar mycket muskler i att man blir duktig på att jobba med kroppen. Man blir duktig på att röra sig på ett bra sätt. Man jobbar med kroppens hela kedja, alltså muskulära kedja liksom. Han kom från ingenstans. Idag är det pull. Och jag försöker egentligen nu fokusera på återhämtningen. Alltså att jag försöker återhämta mitt centrala nervsystem. Så jag ska köra så lite volym jag bara kan komma undan med. Fast fortfarande har ett produktivt pass. För att återhämta mitt centrala nervsystem. För att om några dagar, typ en halv vecka där någonstans, då vill jag ha maximal prestation i min handelpress. Och det som kommer avgöra i huvudsak hur bra jag presterar i min handelpress, det är om jag är återhämtad eller inte. Så att jag ska försöka just nu träna typ varannan dag. Ja, varannan dag rätt så precis faktiskt tränar jag. Och jag försöker träna med så låg volym som möjligt. Och jag försöker att inte träna med tyngre vikter än vad jag verkligen behöver. Alltså att om jag kan köra lite lättare vikter, då kör jag lite lättare vikter. Bara för att fokusera på att återhämta mig. Så att om jag är helt och hållet jävla återhämtad om några dagar när SVT kommer och filmar, då vore det skitbra. För tanken är att jag vill liksom lyfta de där jävla 50 kilos hantlarna i min bröstpress. Och för så många rep som det bara går. Och det känns som att liksom, jag vet inte, det hade varit fett om jag kunde göra typ 10 reps med 50 kilos hantlarna den dagen. Och det som kommer att avgöra ifall jag har den styrkan eller inte är om mitt centrala nervsystem är återhämtat. Så att försöka återhämta mig nu, det är huvudfokus. Så det blir förmodligen 2 stycken roddar för ryggen. En med lite mer target på nedre delen av ryggen. Och en med lite mer target på övre delen av ryggen. Och sen så blir det förmodligen 2 stycken pulldown-varianter. En där jag fokuserar på att träffa hela latsen. Och kanske till och med lite mer lägre. Och en där jag fokuserar lite högre upp på ryggen. Mer på vingarna, mer på den här poppen under armhålan. Så det är planen. Och därefter så blir det, alltså rear delts. Jag kör rear delts på ryggdagar. Så kanske 3 set rear delts. Och sen armar.
Och armar, det är bara pump, det är bara blodflöde. Så alltså mekanisk spänning kommer man inte undan liksom. Det är kul där när folk säger att du måste ha mekanisk spänning för att bygga muskler. Ja, men man, jag har mekanisk spänning i min axel just nu när jag håller ut armen. Man får liksom utveckla lite grann vad mekanisk spänning betyder. Man ska säga att man behöver det för att bygga muskler. För att bara säga mekanisk spänning betyder inte ett jävla skit. Ska jag sätta den här vad heter det? P-skivan. Och så syns vi inne på gymmet. Alltså man vet om att the fame is for real. Nu när... Alltså när folk kommer fram liksom och hälsar, bara jag gillar ditt content, fan vad kul liksom och så. Förut var jag helt nervös, jag visste inte vad det skulle ta vägen liksom. Åh shit liksom, efteråt vet, så måste man berätta för någon, bara jag blev igenkänd av någon liksom så. Nu så är jag vet, helt cool och bara fan vad kul liksom. Det är helt cool, vet, som att det händer hela tiden. Och det galna är att anledningen varför jag kan vara så cool nu när jag träffar folk som känner igen mig, det är för att det faktiskt händer hela tiden. Det är rätt jävla sjukt alltså, det är rätt jävla sjukt. Jag uppskattar er support som fan. Nu ska jag börja värma upp lite grann. Jag tror jag börjar med rodden för övre ryggen, alltså övre tjockleken. Jag tror inte jag går igenom teknik idag för att jag gjorde det förra videon. Så ifall du är intresserad av teknik och rygg och vinklar, då finns det, om ni bara går in på kanalen och scrollar bak lite grann, så finns det en väldigt, väldigt bra genomgång av olika vinklar och teknik för ryggträning. All right, dags att få jobbet gjort. Så... för min del, jag drar naturligt väldigt lågt när jag drar i mina roddar. Vilket innebär att om jag ska träffa högre upp på ryggen så måste jag aktivt tänka på att faktiskt dra här uppe och inte dra här nere. Så jag vill naturligt in dit. Jag måste aktivt tänka på att dra upp dit. Inga problem om man aktivt tänker på det. Men om man tänker att nu ska jag gå in och bara köra över rygg och man bara gör någonting. Då kommer det komma lägre för min del för att mina naturliga tendenser tar över. Men nu... Nu tänker jag på det. Jag skulle säga att detta är, för mig så är detta medeltung vikt. Och jag siktar väl kanske på 12 stycken reps. Hög kvalitet. Alltid kvalitet över kvantitet. Det måste sitta rätt. Då kör vi. En till. Ja. Okej. Så det här var typ axelbrett grepp ungefär. Jag byter till någonting annat. Och dra lite lägre ner på ryggen och lite lätt ska jag nog få med också. Känner hur ryggen håller på att svälla upp. Bara av det förra sättet jag gjorde. Jag känner hela ryggen, jag bara känner hur det känns som att det håller på att mutera bokstavligt talat just nu av pumpen. I alla fall, byter grepp underhands, inte helt underhands utan men nästan helt underhands. Kommer dra den rätt så lågt. Kommer svanka in lite grann i rörelsen, alltså i peak-kontraktionen, för att låsa in vikten i lower latsen. Kommer gå lite mer med vikten, lite mer gung i denna. Öppna upp nedre delen, låsa in nedre delen, öppna upp, låsa in. Helt enkelt. Målet, ska jag säga, typ 12 reps där någonstans. Inte jätteexakt, men jag tror att jag kommer landa på typ 12. Okej. Okay. Satan, det var grymt drag i lätsen på den. Okej, så lite kort övergripande om hur jag kör nu detta passet. Så går jag igenom de olika vinklarna för ryggen. Så första vinkeln, det var, och med vinklar då tänker jag alltid i vilket håll drar motståndet i. Så första när jag körde överrygg,
Motståndet drog lite snett neråt, fast framåt mest. Där, boom. Den riktningen hade kraftvektorn. Andra övningen, lite högre upp, jag var lite mer framåtlutad. Skulle säga ungefär lika mycket uppåt från en helt rak framåtvinkel som första var neråt. Så första var typ dit, andra är typ dit, där någonstans. Nästa, den jag kommer köra, kommer på ungefär 45 grader. Så ni kan tänka att kabeln är ju rakt uppifrån. Så man kan tänka, men den drar ju rakt uppifrån. Men det är egentligen relationen mellan vilket håll kraften drar och vilken vinkel jag har på min kropp. Och jag kommer att luta mig tillbaka i den här övningen och köra här, boom. Så att eftersom att jag lutar mig tillbaka så här, så blir riktningen mer 45 snett uppåt, snett framåt typ. Snarare än rakt uppifrån och ner. Så jag kommer att ta snett neråt, lite snett uppåt, 45 uppåt och sen sista övningen kommer att dra rakt ovanifrån. Jag kommer att luta mig lite grann tillbaka i den övningen för att träffa mig rätt vinkel. Och jag kommer även att tillåta mig själv att gunga lite grann med kroppen för att få en bättre stretch i stretchläget. Och få en lite djupare kontraktion i det kontraherade läget. Såklart inte svinga vikten, men dra lite nytta av att man faktiskt kan låsa ner vikten hårdare och sträcka ut muskeln mer. Satan, den har satt rätt. En del. Perfekt träff. Helt jävla perfekt träff. Nu jävla börjar ryggen svälla upp. Dagens sista för rygg. Och i vanliga fall så brukar jag köra lite bredare grepp på denna. Men idag så känner jag för ett mer neutralt. Alltså inte det är ett neutralt grepp faktiskt. Men jag menar så här, mitt emellan brett. Inte allt för brett. Det är bara vad jag känner för idag. Det är inte så att jag alltid kör på detta sättet. Utan idag känner jag för det. Dagens sista för rygg. Sen så är det baksida, axlar och armar. Sista chansen nu då. Mer upprätt hållning. That's it. Riddles nästa. Satan, nu sväljer ryggen alltså. Dags för baksida axlar. Och jag gillar en mer högreps approach när det kommer till baksidan av axlar. Och jag har lagt märke till att väldigt många andra som lyckas bra med att bygga sina baksida axlar också gillar en högreps approach. Take it for what it's worth. Kommer att ha tre sätt här. Ett sätt. Två sätt till. Det kändes bra det där. Så om du undrar varför jag har tränat utan musik idag på gymmet, så är det nämligen så att det var en annan man här inne som insisterade om att han ville lyssna på den heliga Koranen från sin mobil. Och då skulle då min musik störa. Så man kan ju tycka det man vill tycka. Liksom. Jag kan ju tycka att på ett gym så borde det vara gymmusik. Det borde spela lite musik i högtalarna.
Och ifall man vill lyssna på Koranen så kanske man ska ha hörlurar. För det är liksom inte, det är inte standarden liksom att lyssna på helig Koranen ur mobiltelefonen och att vanlig musik skulle störa. Men jag är inte i en position där jag kan argumentera eller vill gå in i någon typ av gräl. Just för att det har hänt lite skit. De var lite så här skitsmåstök liksom att det liksom det gick sönder någon hantel här på gymmet och någonting hade blivit stulet och så vidare. Och även fast jag inte har någonting med det att göra så känner jag mig lite misstänkt. Eftersom att jag är ny på detta gymmet, eller relativt ny på detta gymmet. Och allt det här har liksom börjat hända nu nyligen. Så att jag känner mig lite så här misstänkt för skit som har hänt här på gymmet. Som jag inte har någonting med att göra, by the way. Liksom. Så att jag har liksom inte gjort någonting fel. Men jag känner samtidigt inte att jag är i en position när jag vill börja argumentera med någon annan på gymmet om att det borde spela musik i högtalarna. När han vill ha Koranen ur mobiltelefonen. Ja. Egentligen är det skitsamma. Jag får träningen gjort oavsett. Det hade bara varit trevligt med lite musik i högtalarna. Jag slår på det nu efter detta sättet för han stack. I alla fall, biceps nu. Så får vi se. Som jag sa innan, det är bara blodcirkulation nu. Så det är inga tunga vikter utan det är bara squeeze. Kläm och känn liksom. Bygg upp en pump. Den känns bra dock. Den känns jävligt bra den. Jag kommer köra 3 set totalt. Kanske fler. Jag vet inte, jag ser. Jag tar 1 set åt gången. Och sen så ser jag hur många set det blir på denna. Men jag behöver inte filma alla set. Det blir långtråkigt. Ni har sett liksom hur ett set går till. All right. Avslutar dagens pass. Med triceps. Bara blodflöde på den också. Så allting ska kännas rätt. Fokus på squeeze. Stretch. Squeeze. Stretch. All spänningen i triceps. Ingenting in i armbågen. Känns jävligt bra då. Elva. 12. 13. Man vill squeeze hela vägen till 20. 15. 16. 17. 18. 19. En till squeeze. Boom. Nice. Okej, så jag har ju gått upp lite vikt som kanske syns. Men jag tänker att jag kommer inte klara mig helt och hållet och visa hela fysiken. Men jag kan i alla fall visa att jag har inte släppt taget helt och hållet. Jag har liksom börjat fånga upp det och balansera ut det. Så lite näbbcheck i alla fall, det finns kvar. Undrar hur ljuset var. Vi ändrar. Jag tror att ljuset var lite så här mediokert. Vi ser hur detta blir. Så inte släppt taget helt och hållet i alla fall om formen. Fortfarande helt okej. Okay. Jag skulle säga att det är godkänt. Godkänd off-season form. Så jobbar vi härifrån. Vikten ska inte upp mycket mer nu. Utan jag kommer hålla denna vikten ett litet tag. Se vad som händer när kroppen stabiliseras på denna vikten. Alltså om jag håller denna vikten nu ett tag. Kommer min kroppskomposition vara densamma? Kommer jag lika mycket fett, lika mycket muskler? Eller kommer det att ändras över tiden? Kommer jag bli mjukare eller kommer jag bli hårdare? Vad händer liksom? Så jag ska testa hålla denna vikten nu ett litet tag.
och se vart kroppen vill balansera ut sig. Och när kroppen väl har balanserat ut sig på denna nya, lite tyngre kroppsvikten, då tar jag beslutet ifall jag ska pressa upp vikten eller ifall jag ska ta mig neråt. Men först vill jag se vart kroppen landar, vart den balanserar ut sig innan jag tar nästa beslut. Så var det med det. Så gör vi så här. Tack så mycket för att du kollat på dagens avsnitt av Det dagliga stålet. Jag hoppas att du gillade avsnittet och att du prenumererar på kanalen för att supporta mig. Så syns vi nästa. Ha det fint.